Jag noterar att moderaten Gunnar Strömmer har blivit justitieminister. Och det är faktiskt väldigt intressant. Gunnar Strömmer har tidigare varit chef för Centrum för rättvisa, som bland annat har sysslat med att företräda enskilda individer som har misshandlats av staten i olika sammanhang och drivit, hjälpt till att driva deras rättsprocesser. Så han har nu verkligen gått från att å ena sidan vara den lilla människans företrädare till att vara den stora statens främste representant på det juridiska området. Centrum för rättvisa kan väl också sägas ha varit bland de kritiska till FRA-lagen på den tiden, när den striden stod. Och nu så är Gunnar Strömmer chef för all övervakning i hela Sverige. Som det kan bli. Men jag är ändå hoppfull. Gunnar Strömmer har en slags grundläggande förståelse för demokrati, rättsstat och medborgerliga fri- och rättigheter. Och det tror jag är väldigt, väldigt viktigt i hans arbete. Och jag har ett par råd eller förhoppningar eller önskningar till den nya regeringen och Gunnar Strömmer när det gäller våra områden, det vill säga övervakning och rättsstat och medborgerliga fri- och rättigheter. Det första gäller övervakningen. Och det är naturligtvis ingen som säger någonting annat än att människor som är misstänkta för brott ska kunna övervakas. Det som är problematiskt, det är den urskillningslösa massövervakningen, som till exempel datalagringen. Det vill säga övervakning av alla människor överallt hela tiden. Det här, det strider mot vad de mänskliga rättigheterna har att säga om rätten till privatliv och privat kommunikation. Och det är ett, känns som ett tråkigt förhållningssätt när staten inte litar på medborgarna utan betraktar oss som potentiella problem istället. Punkt nummer två. Det kommer ur den här Tidööverenskommelsen. Och man pratar där om att införa anonyma vittnen. Och där hoppas jag att man tänker sig för väldigt, väldigt noga. I en demokratisk rättsstat så måste man kunna försvara sig på ett rimligt sätt om man blir anklagad för någonting. Och om man då blir anklagad av någon för något och man inte vet vem den personen är, så kan man ju inte ens bedöma om den personen har andra motiv till att lämna de uppgifter som de gör. Så det här känns som ett väldigt, väldigt, väldigt tveksamt instrument. Och om man ändå skulle genomföra det här och införa anonyma vittnen, så tycker jag att det minsta man kan kräva är att det får en solnedgångsklausul. Det vill säga att lagen upphör att gälla efter ett visst antal år och att den innan den förlängs måste utvärderas, speciellt ur ett rättssäkerhetsperspektiv. Det är det minsta man kan kräva. Och tredje saken på min önskelista, det kommer också från Tidöavtalet, där jag uppfattar det som att man öppnar för brottsprovokation, vilket jag i så fall tycker är dåligt. Polisen ska ägna sig åt att lösa brott, inte att begå dem eller att uppmuntra till dem. Jag menar, det är helt orimligt om staten provocerar en person till att begå en viss handling som är olaglig, som den här personen inte hade utfört eller begått om han inte hade blivit provocerad till det. Och om man sen straffar honom för den här gärningen som han har provocerat fram, så blir det ju ännu mer bisarrt. Så att det här med brottsprovokation tycker jag låter mycket, mycket tveksamt. Bevisprovokation är okej. Det handlar om att säkra bevis för begångna brott, men brottsprovokation, nej tack. Det där var min korta önskelista till Gunnar Strömmer och den nya regeringen. Och jag hoppas att vi kan lita på ert goda omdöme och era starka principer när det gäller demokratin, när det gäller rättsstaten och när det gäller de mänskliga fri- och rättigheterna. Vi får säkert anledning att återkomma.